Jo, jag tänkte så här då, om det är en folkmusikkonsert för vanligt folk, inte redan frälsta, då funkar nog inte det här. Men om det är för vanligt folk så kan man raljera och skoja lite grann med det här med muntlig tradition. För muntlig tradition, det betyder ju egentligen att ingen riktigt 100% vet upphovsman till varenda låt. Utan det sägs att den och den spelar den på 1800-talet. Och den förde den vidare till sådär liksom. Men det där är ju lite diffust. Så då kan du ta och berätta historien om Inge. Spelmannen Inge. Han hette Naning. Nu ljuger jag alltså. Han hette Naning i efternamn. Och Inge i förnamn då. Det blev lite besvärligt när, till exempel när han började skolan. Så då frågar ju hans fröken då: vad heter du då, min lilla pojk? Ingen aning, sa Johan. Helt korrekt alltså. Han heter ju Ingen aning. Men du måste ju veta vad du heter. Ingen aning! Nej men kära barn, du vet ju inte ens vad du heter. Ingen aning! Ja. Och på den vägen... Nej men han växte upp och så blev han en duktig fiol. Spelman då. Och han bildade en trio. Med den lustiga egenheten då att alla tre hette Inge. Han hette ju Naning. En hette Vidare. Och en hette Bra i efternamn. Så när de gick upp på scen och blev presenterade, då kunde det låta så här då, att nu ska ni få höra en låt av Ingen aning. Och den framförs av Ingen aning, Inge Vidare och Inge Bra. Ja, nu kommer inte jag längre i det här ljuget, men det här får du ju utveckla själv. Och efter det här då kan du spela vilken folkmusiklåt som helst. Ses när vi råkas. Hej då!